allihopa och välkomna till en ny VIP-kanal. Idag har stängt att spela Minecraft för att idag är det måndag. Och jag tror, ja, det här är avsnitt 22. Först och främst vill jag bara ursäkta för att det inte kom någon, vet du, Star Stable Levelings-video i helgen eller en DAC-video. Men det var för att jag var på min kompis landställe, så jag kunde inte spela in, tyvärr. Men jag är tillbaka. Och jag märker här att this is not okay. Okej, 4. Jag vill maximera alltså antalet odlingspluppar. Jag vet inte hur man, vad man ska kalla det. Men jag spelar in idag och det är nice. Sen ska jag också spela in Star Stable-video direkt efter det här. Eller inte direkt efter. Jag kommer förmodligen ta en kopp te emellan. Sådär. Men ja. Alltså grejen är så att några kanske tycker, eller alltså mina nära vänner, de tycker att jag har så här för mycket fritid. Och det kan man tycka, men jag tycker alltså jag vill kunna spela in och sen spela mina egna spel som jag vill spela. Alltså, och sen göra andra saker som så här skolläxor. Men det blir lite så här ont om tid. Och oftast brukar jag typ, alltså jag är jättedålig på att så här ha ett träningsschema, för jag bara skiter i det typ. Which is not very good. Men ja, det här avsnittet så vet inte jag vad jag ska göra. Just det, jag ska nog bygga på källaren, även om det kanske är dötrist. Jag vet inte. Men jag tycker det är roligt ändå. Vänta, jag måste få lite ordning på mina saker. Okej. Okay. Sådär. Vänta. 1, 2, 3, 4. Ja. Jag var osäker på vet du, vad det skulle vara. Alltså, en sak som jag får ibland, alltså inte ofta, inte alls ofta, det är folk som typ skriver: hej, kolla in gärna min kanal. Eller kika in på min kanal. Man bara, nej, jag tänker inte kolla in på din kanal om du skriver, alltså så här typ reklam på andras videos. För jag fick en sån kommentar idag och det är bara så här fett störande, för att hallå, liksom, okej. Spelar ingen roll. Så där. Oj, jag hör zombie. Jag vet dock inte. Alltså jag vill bara så här skriva in /game mode 3 för att se var den där. Oj, var är jag? Det är säkert en grotta. Men det stör mig så mycket. Alltså verkligen så mycket. Och jag vill ha en snabbare hacka. Fatta vad satisfying om man har en skitsnabb hacka. Och bara brrr. It would be so nice. Alltså jag känner mig typ just nu, inte så här low, men jo typ fett low. Alltså för grejen är så här, eller det finns ingen grej som jag kan skylla på. Vänta. Just, jag har en sån här, alltså, gud, det där lät så konstigt, men det finns här typ en grej där man kan, vet du, höja och sänka volymen. Och så finns det en där man kan muta mikrofonen.
Och så tänkte jag så här, muta den innan jag skulle nysa. Men jag nös aldrig. Vilket är lite konstigt. Oj. Men jag ska försöka, vet du, muta, vet du, mikrofonen när något sånt händer. Jag hatar när man, vet du, det känns som att man ska nysa fast man aldrig gör det. När kommer vi fram? Oj, det regnar. Det är lika bra ändå att vara här inne för att... Eller här inne. Ja, ah, nu förstår jag, här inne. För det finns inte så mycket annat att göra. Åh, oh, där kommer vi ut. Då är det bara att ta bort den här stora klumpen av sten. För att... Alltså jag vet inte vad jag ska göra med den här undervåningen. För jag tänkte först att det skulle vara så här kistor. Och kistrum. Men jag kommer typ så här känna så här. Ah nej, jag vill ha typ en undervåning. Jag vet inte. Jag kommer förmodligen göra det till ett stort kistrum. För att jag vet inte vad jag ska ha det här annars till. Alltså grejen är så här. När jag gör så här Star Stable Levelings-videos. Då snabbspolar jag allt på 130%. Vilket gör att... För jag, när jag pratar, alltså jag pratar typ långsamt. Och när jag snabbspolar så där så är det mycket mer intressant att lyssna på. För att man hör... Alltså, inte hör, man hör ju, men det blir så här mer i en bit. Istället för att det är så här... Jag tar... pauser hela tiden. Och då blir de pauserna kortare. Och mer intressant att lyssna på. And that is why I am trying to achieve. Alltså jag vet inte när den här serien ska sluta. Det är lite konstigt att fundera på det nu. För det är obviously en lång bit kvar. En lång bit kvar. Alltså för jag tänker så här typ... Jag kan ha något achievement som jag måste uppnå. Men... jag tänker så här, döda Enderdraken. Ja, men det är ganska enkelt ändå. Liksom skaffa Diamond Armor och... bara dra ut. Och döda han. Eller... Hon spelar ingen roll. Draken. Okej, men jag tänkte att jag ska döda en drak... vad säger jag? Jag tänkte... Vänta. Jag tänkte, vet du, hugga... Eller gå till min gruva. Och försöka hitta lite... trevlig... fin. Vänta, jag har så jävla mycket saker. Okej. Jag behöver den. Jag behöver den. Och den. Och så behöver jag den. Och den. Ja. Och jag behöver den. Jag tar så där. Det blir mycket enklare. Så tar jag 14 såna där. Jag behöver lite mer hackor. Gjorde inte jag typ fett många här förut? Äsch.
Jag gör tre då. För att det är en... Det är bra. Så där och sen så. Det här borde bli... Oj, det här blir för många. Äsch, skit i. Okej, jag behöver inte... Okej, jag behöver inte en sax. Jag behöver inte en sax och inte en hacka. Eller flohacka heter det egentligen. Inte yxa egentligen, så den kan gå bort. För det är bara onödigt utrymme. Ah, just det, facklor, jag glömde. Jag har ingen aning när jag började. Det är lite dåligt för att då vet inte jag när jag ska sluta. Men alltså jag har typ börjat känna av när jag spelar in så här. Ah, nu har det gått. Till exempel, eller jag kan inte säga exakt hur många minuter det har gått, men jag kan känna på mig. Och vet ni vad, jag hugger allt det här för att ja, det är bra. Gud vad snabbt de växer. Jag vill bara hitta diamants. Alltså jag vill hitta det så desperately. För att alltså det skulle vara så kul att hitta diamant. Men jag tror inte jag kommer göra det. Ah, just det, jag behöver en extra spade för om det kommer mycket jord som jag behöver gräva bort. Jag hoppas inte att ni hör mina svällningar för att det blir förmodligen ganska äckligt att lyssna på om ni hör att jag sväljer. För jag vill inte att det här ska vara så här ASMR. För det är inte meningen. Ah, come on, jävla lava. Men vad jobbigt. Ja, men aha. Jag bara såhär, varför går jag så långsamt? Sådär, ja. Alltså, jag stör mig så mycket på att ni kan höra det här. Och såna saker. Alltså, jag vill typ köpa så här. Alltså, det här kanske är lite dåligt exempel, men ni vet PewDiePie. Alltså för han har ju så här en mick som har, alltså det är en mikrofon med ett filter över. Och en sån vill jag köpa. Eller en sån vill jag ha. Men jag tänker att den ska jag köpa för de pengar jag tjänar för YouTube. Det är inte mycket, alltså jag har typ totalt tjänat nästan $7, vilket inte är mycket. Jag tror inte att jag har ett konto där jag kan lägga in pengarna på. Vilket är väldigt korkad av mig. Så ja. Okej, nu börjar det. Nu börjar the struggle. Hur jävla mycket hackor vi har. Okej. Så jag ska bara ta och göra så här. Men just det, jag gjorde ingenting nu. Bajs. B-A-J-S. Oh my god. Varför? Baja Maja. Hata lava. Jag hatar verkligen det med hela mitt hjärta.
Okej. What? On. Sådär. Oh my god. Ah, crack. Is this madness? Hello. Struggle against lava. Det är vad detta avsnitt ska heta. Jag vill inte gå här, men jag behöver. The lava. Alltså. Nu kommer det så här lite mina egna åsikter. Men jag kollade i helgen på Eurovision Song Contest. Eurovision Song Contest. Och ärligt talat. Eurovision har blivit så dåligt. Alltså alla sånger lät exakt likadant. Eller inte exakt. Men ni förstår vad jag menar. De hade samma melodi. Och bara lät typ för lika. Och det var bara tråkigt. Och det är liksom så här, vårt bidrag, I can't go on. Alltså låten i sig är jävligt bra, men killen som sjunger den, jag vet inte vad han heter, men alltså Melodifestivalen, han skulle sjunga om den. Han sjöng så falskt. Alltså mina öron dog. Usch. Usch! Men... Kom, oh my god! What? Varför gör lava så här? Det är skitkonstigt. Oh my god. Okej, varför sprids lava så mycket nu då? Lilla fladdermus. Gud, fladdermus, det låter så konstigt. Ah, thank god, är vi förbi lavan? Oh my god. Nej. Inte en grotta, seriöst. Come on. Ja, men... Varför ska det vara så mycket lava? Oh my god. Milord. Ah, satisfying. Nej. What? Men ah, irriterande. Så att jag ska behöva göra det här typ hela vägen, det är fruktansvärt irriterande. Jag försöker inte ramla i lavan för att det gick bra förra gången. Nej, nu
Hur ska jag fan döda den här jävla lavan? Men, come on. Oh my god, ja. Jag vände. Oh. Oh my god, jag... Ja. Det är över med lavan. Är det här ens rätt höjd? Ja, det är det. För runt här, då finns alla, vet du, mineraler. Mineraler. Struggle var verkligen real här. Så jävligt. Eller så är jag. Nej, jag gör så här, för då kan jag se inte allt, men det mesta åtminstone. Men är det vatten också? Men... När jag grävt fram där... Åh, redstone. Då så ska jag, vet du, stänga vid. Och jag tänker inte bara lämna redstone där. Jag kommer hugga den senare. Men jag bara lämnar den där. För jag vet att... Vad är det där? What? Jag skit i. Jag blev så förvånad att det var en grotta som ledde dit. Men, ja. Alltså, jag har inte tänkt på det här, men det finns egentligen en oändlig supply av bläckpåsar. Jag tror det heter så. Eftersom bläckfiskar spanar hela tiden. Bara det finns vatten. Det är nice. Oj, oj. Det är en creeper. Eller det är en creeper. Sådär. Yay. Så, nu går jag upp igen. Oh no. Oh no, nu kommer alla monster på en gång. And that I don't want. Sådär. Oh, förlåt. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Och om ni gjorde det så får ni jättegärna like och subscriba. Jag tror det har gått 30 minuter nu, så vi ses i nästa video. Bye!